Magnus bad mig gå in lite och prata om min internationella erfarenhet. Så jag tänkte att jag börjar min Oriflame-resa här i mitt paradis i Kapstaden. Oriflame kontaktade mig från Sverige och pratade ett extremt hemligt projekt. Och jag var tvungen att skriva på en NDA för att överhuvudtaget få höra någonting om det här. Men jag förstod att det var en digital satsning. Jag var ändå ganska tveksam, för jag hade lite negativ inställning till det här bolaget. Jag tyckte att det var ganska gammalt och dassigt varumärke. Och sen så kunde jag inte låta bli att tänka någonting i stil med pyramidverksamhet, för det hade jag läst och hört andra prata om. Men jag bestämde mig ändå för att åka till Sverige och träffa Oriflame, och ganska snabbt så insåg jag att det är ju faktiskt ett fantastiskt bolag och kanske till och med mitt drömjobb. Alltså ett pulserande kontor mitt i Stockholm, 30 plus nationaliteter att jobba med. Och för att inte tala om fantastiska produkter och liksom 60 plus marknader att jobba på. Jag tänkte ändå att om jag får veta lite mer om affärsmodellen. Och insåg ganska snabbt att det inte bara är en fullt legitim affärsmodell, utan det är faktiskt någonting man tar extrem stolthet i. Alltså som företag så hjälper man till att förbättra framtiden för kvinnor och barn över hela världen genom att skapa arbetstillfällen och uppmuntra entreprenörskap. Det här var ju lite för bra för att vara sant. Så jag åkte tillbaka till Kapstaden, klättrade upp på Lion's Head som jag brukade göra på morgnarna. Och så funderade jag. Hur skulle jag kunna lämna det här paradiset? Å andra sidan, hur skulle jag kunna tacka nej till ett sånt här spännande jobb på ett så spännande bolag? Jag valde Oriflame och jag flyttade hem till Sverige för ungefär 1,5 år sedan. Och det är den resan jag vill berätta om. 1,5 år i digital tid är ju extremt länge, eller hur? Jag tänkte utgå ifrån 5 stycken punkter. Fokus, jätteviktigt. Mätning, teknik, mobilt och värdeskapande. Det här är ingenting som är nytt, men jag vill bara någonstans peka på hur vi har jobbat med det. Hur tar man ett bolag med gamla starka rötter från 1967 och digitaliserar det? Hur får man 3 miljoner plus oberoende återförsäljare över hela världen, över 60 marknader, att inte bara acceptera utan att förstå och vilja vara en del av den här digitala satsningen? Hur vänder man ett katalogskepp in i den här digitala världen? När katalogen dessutom är kanske det absolut viktigaste säljverktyget för de här oberoende återförsäljarna. Man visste ifrån ledningens sida att man ville förnya varumärket, föryngra det. Man ville nå en bredare publik och man ville komma ut i en kontext av skönhet och mode och trender med sina produkter. För vi visste ju att vi hade sjukt bra produkter. Man påbörjade det här arbetet och tillsammans med McKinsey så kom man fram till en ganska bra lösning som innebar att den var helt integrerbar i den ursprungliga affärsmodellen utan att på något sätt konkurrera med de här konsulenterna som ju kanske var den absolut största rädslan ute i företaget. Och den här resan hade ju börjat för länge, länge sedan, långt innan jag blev påtänkt. Och nu letade man då efter någon som skulle driva den digitala satsningen som en del i en jättesatsning från bolagets sida överlag. Och grunden till det här ligger ju naturligtvis i det faktum att vi ser en global digitalisering. Och globalt sett, vilken fantastisk möjlighet. Men jag tänkte idag fokusera lite mer på Sverige och Norden. För bara i Norden så handlade e-konsumenter för 33 miljarder svenska kronor i Q2 2014. Kosmetika är den tredje största kategorin efter skor och kläder. Skorkläder som en kategori, den största, och böcker som den andra. Och man ser en ungefär 15% i tillväxt från år till år i alla dessa nordiska länder.
Alltså det är inte konstigt att stora bolag som Ellos till exempel bestämmer sig för att skrota sin katalog och istället gå över till e-handel, för där ligger en enorm tillväxt. Förra året så var det nästan 750 000 nya e-konsumenter som började handla via sin mobil. Alltså det här är fantastiska möjligheter och det är där tillväxten ligger. Men det gör också att det är fler konkurrenter. Våra kunder och konsumenter blir allt mer kräsna och krävande. Och det som funkade igår, det funkar inte nödvändigtvis idag. Det gäller att engagera och inspirera våra kunder på ett nytt sätt och göra det genom att göra det öka incitament att faktiskt köpa produkterna. Vi pratar ganska mycket om content marketing. Alla har hört det, eller hur? Det låter ju superenkelt, för vi har ju alla massa innehåll på vår sida. Vi har produkter, vi har erbjudanden, vi har information, vi har kontaktuppgifter. Men hur fan gör man? Förlåt Magnus. Och nu får jag dessutom böta till min dotter 10 kronor. För svordomen alltså. Vi har på Oriflame valt att jobba med innehåll. Och nu menar jag inte det här innehållet som redan finns på sajten, utan vi har valt att sätta upp en redaktion som skapar inspirerande innehåll som våra konsumenter eller besökare till sajten kan inspireras av, som de kan lära sig av och framförallt som de kan dela med sig av. Det vi kan vara säkra på det är att saker och ting förändras hela tiden. Så här såg vår sida ut för 1,5 år sedan. Så här såg den ut för 1 år sedan. Och så här ser den ut idag. Genom webbanalys och ögonrörelsestudier till exempel så kan vi gå från klarhet till klarhet. Och jag försöker låta ödmjuk när jag säger det, men jag vill bara säga att vi mäter och mäter och mäter. Och genom datan så kan vi idag se vad det är våra besökare faktiskt vill ha. Vad det är de tycker om och vad som funkar på sidan. Till syvende och sist vad det är som faktiskt säljer produkter. Idag så pryder vårt omslag, om man så vill kalla det för det, eller pryds det av erbjudanden, produkter, uspar och naturligtvis också de här, allt innehållet som vi skapar, guider och tips och så vidare. Men visst kan man ju lista produkter precis så som vi har gjort i alla år. Problemet är då bara att man sticker liksom inte riktigt ut. I en värld eller i en verklighet där svenskar googlar 35 miljoner gånger om dagen. Där vi som konsumenter blir allt mer krävande, allt mer kräsna, allt mer otåliga och till och med lite lata. Så är det jätteviktigt att sticka ut och göra någonting mer. Istället för att, alltså, vi har valt då att sätta våra produkter i en kontext för att på så sätt utbilda våra kunder så att de förstår vad det är de ska med de här produkterna till egentligen. Så istället för att till exempel skriva om en eyeliner så skriver vi om hur man får sina ögon, eller visar hur man får sina ögon att se större ut. Istället för att skriva om en mascara så ger vi en guide i vilken typ av mascaraborste för er killar som är intresserade. Det är faktiskt jättevanligt. Mascara blir ju allt mer vanligt bland killar. Men vilken typ av mascaraborste man behöver för just mina behov. Och istället för att fronta en ny hudvårdsserie så kan vi istället skriva om forskningen bakom, om stamcellsforskning, om växtstamcellsforskning, om kollagen och aktiva ämnen i produkterna och på så sätt utbilda våra besökare och konsumenter. Och vi kan också ta ner det på en helt annan nivå, där vi lite gulligt skriver om den här kreatören som har skapat en kollektion för att supporta vår nya lansering av naturliga hudvårdsprodukter i Love Nature. Poängen är att vi skapar ett värde för de som besöker vår sida. Det handlar inte bara om att kom och köp, kom och köp, kom och köp. Utan vi säger, det här kan man använda produkterna till. Och därmed skapa ett värde.
Jag ska ge ett annat exempel. En ny lansering av en vattenfast mascara, och då planerar vi en massa innehåll kring trender och luckor för sommaren. Det här var i början på sommaren, maj. Och det är ju ett ganska naturligt sätt att lyfta in vattenfast mascara för att det är säsongsbetonat. Men låt mig sätta det i perspektiv. Ett sånt här blogginlägg ifrån till exempel Linda Hallberg har större effekt på våran försäljning än vad en månads innehåll har tillsammans. Och då kan man ju undra varför vi inte bara jobbar med innehåll. Men det är ganska enkelt. Alltså, duktiga bloggare är autentiska. De säljer inte sina inlägg och vi är inte intresserade av att köpa dem. För det blir inte riktigt på riktigt då. Sen är det också så att det ena leder till det andra. Linda Hallberg har vi jobbat med för produktioner av innehåll på vår sida. På så sätt har hon kommit i kontakt med våra produkter. Och hon uppenbarligen gillar dem och därmed också skriver om dem på sin sida. Sen så är det också så att det här är ett långsiktigt arbete där värdet eller nyttan av kortsiktig försäljning inte får överstiga värdet av ett långsiktigt varumärkesbyggande eller en lojalitet eller ett värdeskapande för kunden. Det leder ju in då på de andra delar förutom produkter som vi tar hänsyn till när vi planerar vårt innehåll, och det är aktuella händelser, stora premiärer och så vidare. Och det här blir ju en hel del innehåll. Vi har online, kan vi unna oss fördelen av att kunna vara extremt agila och snabbrörliga. Vi kan inom loppet av ett par dagar eller till och med timmar rapportera om skönhetstrender ifrån en modevecka eller en gala eller en premiär. I vår katalog då är vi extremt beroende av att den ska tryckas och distribueras innan den når vår slutkund. Vi kan omöjligt vara lika flexibla och lika snabba där. Allt det här innehållet som vi skapar har vi samlat på ett ställe som heter Beauty Edit. Det här var innan The ST Edit och The UA och alla de här, så jag känner att vi var lite före alla andra. Inte alla kanske, men många. Och där kan våra besökare inspireras i fem olika kategorier, och den absolut största kategorin, utan tvekan, är rörligt material, video. Där vi ger konkreta tips och råd om hur man använder produkter och inte, vi visar inte och flontar att här är våra produkter och man måste använda Oriflame-produkter för det här, utan vi ganska försöker att vara objektiva i den mån det är möjligt. Men däremot så lär vi våra kunder hur de ska använda den här typen av produkter. Vi har i Sverige och de skandinaviska marknaderna faktiskt bestämt oss för att hålla oss till engelska. Och det är inte bara ett slumpmässigt beslut, utan det bygger på data. Att det är väldigt många engelska videos som ligger på YouTube, och vi svenskar tenderar att titta på dem för att de har en högre trovärdighet. Jag ska visa ett exempel, Fredrik. Today we're going to show you how to make your lips appear larger. Start by using a lip balm. It's important to make sure your lips are not flaky or dry, but well moisturized. Then, start to create an illusion of larger lips by using a lip pencil and drawing slightly outside of your own natural lip line. Next, use a nude lip pencil and draw above the Cupid's bow. Then fill in the center of your lips with light concealer to add an illusion of extra fullness. Finish off by applying a nude lip gloss all over the lip. And there you have it! Your lips have an instantly fuller look. Och kan ni tänka er att det där är faktiskt folk väldigt intresserade av att se. YouTube är en oerhört bra kanal. Alltså, vi har möjlighet att få omedelbar feedback som gör att vi kan förändra och förbättra vårt innehåll. Vi kan till och med i realtid se vad det är våra besökare eller tittare gillar och inte gillar, och hur de interagerar med det material som vi postar. Det gör ju att vi blir extremt effektiva, för att redan idag så kan vi påverka materialet som vi skapar imorgon.
Och vi behöver inte vänta på en massa studier om flera månader, utan det här är en fantastisk kanal verkligen. Beauty Edit hjälper oss att skapa trovärdighet, relevans och inspiration. Och på så sätt så har det en positiv effekt på vårt varumärke. Det stärker varumärket, och hur vi väljer att jobba med att bygga innehåll, eller det som kallas för content marketing. Vi använder det i våra egna kanaler, men också i andra som YouTube. Vi samarbetar med bloggare och vi använder sociala medier för att synas. Och det gör att vi kan dela med oss av tips och råd och innehåll. Vi har en möjlighet att på ett relevant sätt synas i en kontext där konsumenter faktiskt är mottagliga. Och tanken här är ju till syvende och sist att vi ska öka försäljningen, förstås. Men vi gör det på ett sätt där vi inte är påiga, säljiga och där vi skriker om våra produkter. Det är ett sätt att, för oss att skapa värde för kunden. Jag sa att jag skulle börja här, vi tillbaka sluten cirkel. Jag är i mitt huvud konstant fortfarande ett och ett halvt år senare i Kapstaden. Jag åker dit på semester frekvent. Jag älskar Sverige. Jag tycker det är jätteroligt att bo här, framförallt när det regnar i höst och superkallt. Men skämt åsido, jag tycker faktiskt att det är fantastiskt. Men jag vill lämna er med de här fem punkterna som jag nämnde också i början. Alltså fokus, vad menar jag med det? Jo, men gör hellre få saker riktigt bra än många saker dåliga. När vi började vår resa för ett och ett halvt år sedan, då skrev vi om tågresor, om arkitektmuseum. Ja, jag vill inte nämna fler, men det här gjorde vi innan vi tack och lov tog vårt förnuft till fånga och insåg att det är ju faktiskt skönhet, mode och trender som har en naturlig koppling till vårt varumärke, och det är också det vi ska skriva om. Allt det där andra, det blir nästan lite löjligt. Värde, att skapa värde för kunden. Våra kunder är smarta, och det är säkert era också. De blir extremt irriterade av att bli behandlade som att de vore dumma. Och tänk på det i kommunikation, i retorik, i copy, i bildmaterial. För den här kommunikationen är så oerhört skör. Och för att hitta den här balansen av att vara inspirerande och skapa värde för att sälja produkter utan att vara gåpåig och säljig och jobbig, så krävs det en konstant på tårna attityd från oss som företag. De av er som sitter nu och tittar på sina mobiltelefoner på våran sida tänker kanske: shit, vad pinsamt. Hon pratar om mobilt. Men det är inte pinsamt. Mobil anpassning är A och O. Det vet jag. Det vet vår organisation. Men vi trodde att vi skulle kunna komma undan med att gå live med en liten halvdan lösning. Precis som Gustav nämnde i morse. Alltså, man ska ju liksom gå live och så ska man misslyckas, för annars så har man ju gått live alldeles för sent. Det tyckte våra tekniker också. Så här i efterhand, jag vet faktiskt inte. Det var fel. Alltså, vi har en lösning idag som absolut inte är optimal. Och det här ser jag i mina siffror. Alltså, statistiskt så är det 40% av nordiska e-konsumenter som avbryter ett köp för att sajten inte är mobilanpassad. 40%. Alltså, mobilt först. Ingenting annat. Mobilt först. Det är där tillväxten ligger. Det är där våra konsumenter finns. Och det tror jag mer eller mindre oavsett bransch. Det finns undantag förstås. Och underskatta för guds skull inte tekniken. För era kunder gör det definitivt inte. Alltså, en sida som är fin och fungerar är jättebra. En sida som är jättefin och inte fungerar, den är inte så bra. Alltså, du kan ha allt fantastiskt innehåll, du kan ha fantastiska formuleringar på produkter, du kan ha tjänster som rockar världen. Men om inte den grundläggande teknologin funkar, då kommer du aldrig nå ut mer ändå. Och sen har vi ju det här med mätning som alla tjatar om. Ska det aldrig ta slut? Ska vi aldrig sluta prata om mätning online?
Nej, jag hoppas verkligen inte det. Alltså vi kan mäta i princip allt på nätet. Och då ska vi ta med bövelen göra det också. Tack! Har du barn eller? Ja. Jag blev skyldig. Jag vill inte bli skyldig mer nu. Det är redan ett stort konto som det. Då ska vi ta med bövelen mäta och vi ska använda datan till bra saker. Vi ska använda datan till att förbättra och förändra vår sajt för att tillgodose de behov och krav som våra besökare och konsumenter har. Och naturligtvis också för att möta de framgångar som våra konkurrenter har. Och med det så vill jag tacka för att ni har lyssnat på mig och för att jag fick komma hit. Och så har vi lite frågor, eller hur? Vi har lite frågestund. Tack! Bra jobbat. Tack! Tack! Jo, men det har vi. Och jag tänkte på det här med mätning och så. Hur starkt är ändå trycket från dina kollegor internt som så att säga, mot då siffrornas bättre vetande vill få fram sin produkt och så? Är detta ett krig som är pågående av att folk känner att de blir nedröstade och det här är en viktig grej som vi måste få fram? Nej, det skulle jag faktiskt inte säga. Jag tror att där har vi lyckats med kommunikationen internt. Vi har valt vissa fokuskategorier och de ligger ju i linje med den strategin som bolaget för överlag. Så att vi fokuserar väldigt mycket på hudvård och på smink just på vår sida. Och sen har vi wellnessprodukter och även fragrance. Men det är vi inte riktigt lika fokuserade på nätet då. Jag tänker också att det skulle kunna leda till, och jag tror att vi alla så att säga, förstår betydelsen av data och analytics på olika sätt. Leder det till att du tror att ni kommer att behöva kompetens som är starkare på det kring så här, statistikkunnande eller den typen av förmågor? Absolut. Nej, men absolut. Alltså jag förstärker mitt team. Och ett av mina grundkrav i de två tjänster som finns ute nu är just analys. Och gärna webbanalys, men så länge det är en analytiker som förstår siffror. Det började en tjej i måndags som är väldigt ung analytiker från Danske Bank. Så att hon har egentligen ingen koppling till det vi gör nödvändigtvis, men hon har en enorm förståelse för siffror och data. Du, nu e-handel brukar ofta hamna i, det är ju numera en diskussion om multikanal brukar det kallas, och ni har ju en återförsäljarmodell som ni har jobbat med länge med, ja, det finns väl folk ute som säljer. Hur går den dialogen till kring e-handel som riskerar att på något sätt klampa in i en traditionell försäljningskanal? Har det gått bra och vad är nyckeln till framgång? Jo, men jag skulle säga att det har gått sådär. Och jag skulle säga att nyckeln till framgång i kommunikation, det har vi inte helt lyckats med. Därför att vi måste förstå att de här som jag nämnde, 3 miljoner plus konsulenter, oberoende återförsäljare, de har inte riktigt samma förutsättningar, digitala förutsättningar som vi har. Och inte alls samma förståelse för det. Så att vi måste liksom gå ner, inte ett steg, inte två, inte 10, utan kanske 100 steg när vi pratar med marknader som Indien och å andra sidan ska jag säga att marknader som Indonesien, där lär ju de oss ett och annat. När det gäller henne. Men, är detta en stor fråga framåt, menar jag, hur ni har den dialogen? Är detta någonting som ni jobbar aktivt med att, liksom, att utveckla? För det måste ju vara fortfarande, ni är ganska trogna fortfarande till den gamla modell ni har. Va? Ni har inte tänkt överge den till en full satsning på e-handel, utan det ska vara gå hand i hand, va? Nej. Absolut inte. Nej, alltså jag skulle säga att det här är ju ett bolag med 47 år i historia som man är extremt stolt över. Och det här sättet att arbeta gör ju att vi sträcker ut e-handeln till våra konsulenter. Det är inte Oriflames e-handel som konkurrerar med konsulenterna, utan konsulenterna får en egen e-shop där de säljer sina produkter. Så jag skulle snarare säga att det är en förstärkning och en förlängning av den befintliga affärsmodellen. Mm. Vi har någon fråga på Twitter också, Linus. Ja, många kommentarer och ett par frågor. Ulrika Good skriver till exempel, låter självklart men inte jättemånga tänkt på det. Sminktips för kosmetikaföretag är vad recept är för livsmedelsdito. Andra kommenterar på behovet av att mäta. Annika Eilinder till exempel som pratar om det som en framgångsfaktor för webbutveckling. Och sen har vi några konkreta frågor. Filip Svensson undrar, hur stor redaktion har ni på Oriflame till text och video på sajten?
Ja, vi har, nu ska vi se, i mitt globala team så sitter vi, och då, om vi räknar in layout och allt det, så är vi ungefär 10 stycken. Sen så har vi även på marknad, regionalt så har vi redaktörer. Och sen jobbar vi extremt mycket med videoproduktion till exempel, så jobbar vi med externa produktionsbolag. Jobbar någon internt helt dedikerat med video? Ja, Sanna, en tjej, hon är produktionschef. Mm. Så att, och det är lite, alltså jag ska säga att 90% kanske av hennes tid går till, eller ska gå till video. Och resterande går till annan typ av produktion, alltså photoshoots och sånt. Hon är världens roligaste jobb för övrigt. Ja, en fråga till. Hur balanserar, den kommer från Niklas Angmyr. Hur balanserar det kortsiktiga beslutsfattandet med hjälp av realtid mot det långsiktigt insiktsfulla? Mm. Det här är ju en fråga som jag dividerar med vår ledning ganska ofta. Och jag är ju mer inne på det långsiktiga spåret. Jag är däremot en riktig datanörd. Alltså jag tycker ju om att grotta ner mig i siffror och förstå vad är det som gör skillnad. Vad är det som faktiskt leder till att vi säljer den här produkten till skillnad ifrån den här produkten. Men de vill ju i högre utsträckning än jag i alla fall se kortsiktiga säljresultat. Livet är långsiktigt. Det känns ibland som att det skulle kunna peka mer mot det kortsiktiga. Nej, precis. Och det är det jag menar. Jag tänker ju långsiktigt, men jag är å andra sidan en riktig datanörd som försöker liksom att kortsiktigt se de här snabba puckarna samtidigt som jag i mitt arbete ju måste driva det mer långsiktigt. Bra. Men det gör att jag kan lättare prata med ledningen och övertyga dem om att vi gör rätt saker. Och kortsiktigt så leder det till bra saker också. Så får jag liksom leta upp de här siffrorna som går att trycka på. Superbra. Var det någon fråga till? Ja, vissa verkar tagit det här med att mascara blir vanligare bland killar som något slags skämt. Kan du bara sätta the story straight? Hallå! Ja. Det är faktiskt, Magnus fick en mascara i morse. Nej, det var inget roligt skämt. Nej, det är faktiskt jättevanligt. Alltså, mer och mer mansprodukter, Sephora till exempel, som ju är ett enormt varumärke som finns i Sverige nu också. De har ju en hel avdelning för manligt smink idag. Det glider väl in. Du hade någon mer fråga? Eller? Nej, det var någon frågorna. Ja, för du glider ganska bra in på att du har med dig 4 påsar. Ja. Och 2 av dem är till män och 2 är till kvinnor. Så vi har utan mascara dock. Förlåt. Utom att skara, nej. Vi kan säkert lösa det. Jag måste rätta upp det där sen. Precis. Och vi kan väl avslöja vilka som vi har slumpat ut de här påsarna. Så ni kan komma hem och hämta de här sen. Emma, Annika, Claes och Mattias. Välkomna fram sen och hämta en påse från Jasmin där borta tror jag. Ja, ni vet vilka ni är. Grattis, superfina, det är exakt, det är fantastiskt fina saker. Och det här är inget att skämta om. Det här är en, verkligen grattis till er. Superkul. Och jag tycker vi helt enkelt ger också dig en varm applåd. Tack för att du kom. Bra jobbat.